Där då gott folk, då är det ta med fan dags att dra igång 2015 års The International. Och ja, det är jag, Blood, som kommer att kasta ikväll tillsammans med min allra bästa vän i hela världen, Annika, eller mer känd som Dotaharen. Är du med mig? Ja, för fan. Coolt, vi hoppar in i picken. Det gör vi. Så jävla häftigt är det här. Ja. Oh. Som vi har väntat. Ja, som vi har väntat. Det räckte inte med att vänta ett år. Vi skulle vänta en extra timme, tyckte de också. För fan. Jag hatar sånt där. För jag tänker på typ... Jag vet inte om det var en Dota eller om det var en Starcraft-turnering som typ där hela nätverket typ förstördes första dagen för att de typ inte hade täckt upp med servers så att det skulle palla för typ belastningen. Så ja, efter game 1, en minut, så typ så här, ja, gick allting åt helvete. Och de fick ställa in hela eventet. Härligt. Det har vi dock inte råkat ut för, utan här är det TI5 som drar igång. Här är det TI5 som drar igång. Det är wildcard-matcherna, det är favorittippade Cedec mot Harens mörka häst, Vega Squadron. Ja, det är väl ingenting konstigt här i bansen egentligen. Det man kan uppmärksamma är väl att Bounty Hunter är bannad så här tidigt. Man har släppt igenom Ion från Cedec sida. Så här skulle det kunna komma en Io typ Ursa eller Tiny Combo. Det är något som jag har funderat på också lite grann. Att vi har ju sett väldigt starka metapix, och det har varit väldigt mycket liksom Quop, Fleshrock, Tusk, Gyrocopter, Rubik, Earthshaker, Witch Doctor Support. Men det som man inte ska glömma bort är att det finns ju fortfarande de här gamla goda, hederliga stretsen, det vill säga plocka fram Tiny Wisp eller Draw Visage eller Lycanstrats också för den delen. Ja, det börjar bli ett gäng olika strats man kan plocka fram ur rockärmen. Ja, det man kan säga är väl att det inte blev en IO som första pick i alla fall. Det blev en Shadowfiend som man väljer att plocka upp direkt här. Och ja, alltså de har spelat bra med den så vitt jag vet. Nu har vi inte sett dem på ett tag i Vega Squadron. Men i den här, vad säger man, i den här versionen 684 så har de 11-5 med den hjälten. Så det är väl inte superkonstigt heller. Nej, precis. Det är också, det står ju mellan att picka en Shadowfiend eller Queen of Pain som inte heller är bannad. Ja. Och då tycker jag de gör rätt i att picka Shadowfiend, speciellt eftersom Cedec Queen of Pain inte är en... Det är inte en sån där Queen of Pain som man verkligen skakar i knäna inför. Jag tror att statsen är 10-11 eller någonting åt det hållet. Så att... Ja, båda de här lagen är väl lite småkända för sina gyrocopters. De har ju spelat mycket gyrocopter. Ja, det har väl de flesta lagen kanske. Men de här lagen kanske framför allt. Oj, en Spirit Breaker upplockad så här tidigt. Vad tror du om det? Oh, Spirit Breaker, så jävla äcklig. Alltså det är ju bara äckliga picks i Cedec, men det kan man ju förvänta sig också. Men Undying, extremt jobbig både i en trialing och kan vara jättejobbig i en dual lane också. Det är någonting som man har lyft fram lite grann nu i den här metan, att det har blivit vanligare och vanligare för laget faktiskt dual lane. Och då är det viktigt att ha liksom starka laner som kan ta över en lane och göra väldigt, väldigt mycket med väldigt små medel. Nu tror jag ju med att man plockar upp en Spirit Breaker att man kommer gå en tri-lane, sätta Spirit Breaker på offlane, se till att han får så mycket levels som möjligt. Men det finns ju alltid alternativet att gå en offensiv tri-lane, och med en Dying här så måste Vega vara lite försiktiga. Är det en offensiv tri-lane som de kommer att åka ut för här? Jag vet inte, det är ju oändligt svårt att veta redan nu, men det är absolut en möjlighet man har. Och Dazzle är ju inte kanske superstark, då måste man komba ordentligt med till exempel, vad heter han, Shadow Demon och någon mer hjälte typ. Alltså man kan ju gå typ Dazzle, Shadow Demon och ja, vissa har kört Pugna, vissa har kört typ Lina eller någon, alltså en sån typ av carry eller vad man ska säga. Int carry helt enkelt kanske man ska säga.
Just för att Dazzle, hans heal blir så otroligt stark ihop med Shadow Demons, varför jag säger Glimps, men det heter den ju inte. Oj, Ember Spirit upplockad. Ja, jag är jätteförvånad, dels över att man, jag tänkte att man plockar Dazzle väldigt mycket för att man inte vill att Sidek ska plocka upp en Bloodseeker. Men sen så bannar man i alla fall Bloodseekern, och så plockar man upp en Ember Spirit, och det är klart att Bloodseeker är något av det värsta man kan spela mot som en Ember Spirit, men med en Queen of Pain som lätt kan gå in i en Orchid, lite fluffig pick så här tidigt tycker jag. Ember tycker jag är väldigt, väldigt, väldigt situationsbaserad. Ja, jag har nog aldrig sett Vega heller spela Ember. Det är ett nytt kort för mig i alla fall från dem. Ja, eller ja, om jag har sett dem så var det länge sedan. Alltså månader sedan. Det har ju inte varit i metat överhuvudtaget. Jag tror senast jag såg någon spela Ember Spirit så var de Tumbaman inför Dreamhack-kvalen i Finnstacken. Ja, just det. Ja. Och då gjorde han inte säkert mycket annat än att spela Ember Spirit. Men det, då hade vi ett annat meta där man liksom kunde spela hjältar som fick farma i 50 minuter. Och kunde vinna ett game på det sättet. Mm. Nu har vi ett meta där man mycket väl kan sätta ganska hård press i lanes. Och få ut mycket av sina rotationer. Och Ember Spirit tycker jag är en hjälte som passar väldigt, väldigt bra mot lineups. Där man har mycket magisk skada. Och speciellt mot en viss typ av midlane. Tycker jag att den är väldigt, väldigt stark. Men plocka upp den så här tidigt. Det ger Sidek utrymme att plocka bra hjälta mot Ember Spirit och verkligen kontra den. Så ja, väldigt, väldigt förvånande tycker jag. Har de plockat upp en egen Skywrath i alla fall, som annars är ganska stark mot Ember med sin Silence, sitt, vad heter den? Ancient Seal heter det till och med. Ja, Queen of Pain är ju en stark midlaner. Alltså Queen of Pain, Undying, typ Gyro, Leshrac. Vi har ju sett de hjältarna otroligt mycket. Eller innan det här lilla avbrottet efter Dreamhack och ESL. Men just nu tycker jag det känns som att man saknar väldigt mycket i Vegas Squadron. Alltså det känns som att... Det som man behöver här är ju physical damage mot Ember Spirit. Jag tror inte att vi behöver ifrågasätta att Queen of Pain kommer gå mot en snabb Orchid för att sätta stopp för Ember Spirit. Orchiden såklart väldigt stark just för att Ember inte kan använda sina Fire Remnants för att komma ut ur situationen. En stark physical damage dealer som verkligen kan stå i one-on-one fighter tycker inte Ember Spirit om. Så jag förväntar mig att se, ja, kanske en PA eller någonting åt det hållet skulle inte förvåna mig. Nej. Ja, PA, absolut. Det skulle absolut funka. Någonting som kan hoppa in och kötta. Och grejen är ju att Vegas lag är ju ganska så squishy. Det är typ så att Undying och Spirit Breaker har lika mycket HP som de här fyra hjältarna som Vegas Squadron har plockat upp. Men Disruptor blir svaret och det gillar jag väldigt mycket. Det är en otroligt bra hjälte också mot Ember Spirit. Det är omöjligt att hoppa ut. Gärna ihop med en Silence som sagt ifrån... Sidek. Ja, verkligen. Och jobbigt också för Ember Spiriten om man tänker att man ska göra någonting, gå lite över gränsen och sen så kommer en glimps från Disrupten så man kan inte hoppa tillbaka till sin Remnant. Alltid väldigt stressande att spela mot en Disruptor som Ember Spirit. Så att, precis som jag sa, det här blir inga konstigheter för Sidek att kontra. Och jag tror att den här Ember Spiriten kommer få ett väldigt, väldigt, väldigt tufft game. Ja. Mycket ligger på att Shadow Fiend ska kunna komma upp med en snabb mecka också, på något sätt få stiltje är väl vad de letar efter i midgame kan jag tänka mig, för att få någon typ av balans, för att Sidex lineup, den vill kötta, det är en Spirit Breaker, det är en Undying, gud vet vad mer de kommer peta in här på slutet. Ja, otroligt svårt att pusha också, de har ju inget bra sätt nu heller att hantera Undying på, alltså Tombstonen alls. Inget sånt där jättebra. Jag vet inte vad man ska ha här. Alltså man måste ju, man har ingen egentlig stun. Man har en slow, en silence och en rot. Ja.
otroligt lite. Mycket skada har man absolut i både Shadowfiend, Ember och Skywrath. Jättemycket burst och sådär, men det är svårt att bursta någon som inte sitter fast. Och frågan är vad det blir här. Det finns fortfarande en klock att tillgå, men frågan är om man verkligen vill ha en klock. Det känns inte som ett bra alternativ mot den uppställningen som Zidek har här. Ja, man går ändå på den. Ja, i och för sig, man har kombo med Skyward's Mage. Så illa är det faktiskt inte. Men... Nej, men jag är lite med dig på samma spår där. Jag känns inte klockren. Nej. Klock. Ren. Fy fan. Hemskt. Ja. Men klock är väl en hjälte i alla fall som Vega behärskar. Oj. Dragonite. Jag tyckte verkligen att Dragonite var en av de där första pixen som man såg i den här patchen som verkligen har försvunnit, som inte riktigt blev så där bra som man trodde att den skulle vara. Det var länge sedan jag såg en Dragonite plockas upp. Och dessutom här som en core. Men jag tror att man verkligen kände att man behövde mer push i C-deck. Ja, men då kanske det blir en offensiv tryline här och att man kör Queen of Pain solo topp. Så kan det bli. Vi får se i alla fall hur de väljer att göra. Eller så kör man Queen of Pain på... Ja då, det är en Dragonite mid. Ja, ja, det är det. Absolut. Men det blir nog... För aggressiv är ju core... Eller carry-spelaren, så att säga. Och XZ är ju offlanern. Så vi får väl se då vad det blir av det hela. Nu är det i alla fall dags att hoppa in-game. Det är The International, det är wildcard-matcherna. Och det är C-deck mot Vega Squadron. I Vega Squadron så har vi som följer. Vi har Sema the Slayer som kommer att spela Dazzle. Skywrath Mage plockas upp av Solo. No One, han kommer att spela Shadowfiend. Clockwork plockas upp av Mag. Och sist så har vi Pashibashu som kommer att spela Ember Spirit. Hur ser det ut i C-deck? Där har vi alltså Q som kommer att spela Disruptor, det är XE som kommer att spela Spirit Breaker, sen har vi ingen mindre än Garder på Undying, det är Shiki som kommer ta sin Dragonite mid och sist men inte minst då aggressiv med en oerhört intressant stavning som kommer att spela Queen of Pain, Safe Lane. Ja, den sa, varför är du så aggressiv? Åh. Ja, nej men det här kan bli spännande. Man tar över bottrunan från Cedek och topprunan ser ut att bli Vegas. Ingenting kommer att hända jättetidigt här. Och det ser ut att vara en eller? Ja, de roterar väl lite mer nu. Men det skulle mycket väl kunna vara en aggressiv trylane som jag var inne på tidigare som då har dodgats i sådana fall av Vega. Som ju naturligtvis har en väldigt, väldigt, väldigt känslig Ember. Och det är mycket riktigt klockan som kommer sätta sig här i safe lane. Men jag tror att det här kommer leda till att Cedric kommer flytta upp så fort de kan. Vill sätta mycket, mycket press på den här Embern tidigt tror jag. Oj, vänta, jag ska se, har jag på en chatt här? Jajamän, det har jag. Så, den ska bort. Ja, jag ska se här om jag eventuellt ska höja ljudet lite. Jag följer No One i mitten så länge. Jajamän, och precis som jag säger så flyttar alltså både Garder och Q upp. Vill spela tillsammans med Queen of Pain. Så det blir en offensiv trylane istället från Vegas sida. Jag vet inte riktigt om jag gillar det faktiskt. Tror att det kommer bli väldigt jobbigt för Pashibashu att hålla sig levande mot den här lanen. Ja, det är ingen jättestark lane. Och sen Decay är ju så otroligt stark tidigt också. Så jag vet inte om det här kommer att... Ja, vi får väl se helt enkelt. Det handlar ju inte bara om vilka hjältar man har, utan det handlar väldigt mycket om utförande också. Just nu i mitten så går det väldigt bra för Shiki, mindre bra för No One i alla fall. Så mycket kan vi säga. Mycket tack vare alltså Breathe Fire som är nu mer sänker
Auto-attack-skadan blir väldigt jobbig för man har så otroligt lite i början som en Shadowfiend. Ja, och vi ser också här att det tvingar Noah att sätta i sina races istället. Har fått gå 2 poäng i det och jag tror att han kommer fortsätta så. Vågar inte plocka i Necromastery med den debuffen på sig. Alltså du gör, jag tycker det är helt rätt också. Grejen är att du måste ju få upp racers, eller races, du vill ju gärna ha 3 i den på level 5 för att kunna ta kills helt enkelt. Och, då kan du och även, stacks i djungeln. Ja, ja men precis. Och du rensar en hel wave också på 2 races också. Så det är väldigt fint. Det plockas upp av Spiritbreakern i det här på bottrunan i alla fall. Kanske kan vara lite jobbig på Clockwork. Clockwork är annars en ganska bra hjälte mot melee carries. Mm. Eller melee köttbullar. Och speciellt Mags Clockwork som inte brukar lämna någon besviken. Spelar den jättefint och vi ska hålla ögonen på honom i de här fighterna. Brukar kunna komma in oerhört fint med sina hooks. Och storspela, och tittar vi på farmen så är det faktiskt han som har bäst farm av alla just nu. Ja. Och det kan bli väldigt, väldigt stort senare i den här matchen att släppa iväg Mag på det här sättet. Ja, framförallt att han får en väldigt tidig level 6, det är hur stort som helst. Jag tycker personligen att det är mycket större än en Spirit Breakers level 6. Och sen om han får upp en bra tidig farm också. Mm. Oj, rotationen i mitten på Dragonite'n här ifrån solo, men ja, det blir ingenting mer av det. Det betyder dock att det bara är 2 upp här på topplanen, men det kan inte riktigt se deck utnyttja på annat sätt än att man klämmer ut Bashu Bashu och Sema the Slayer. Hopp, ganska lugnt. Hur nervösa tror du de här lagen är? Jag tror att de är ganska nervösa, speciellt Vega som är, ja, vad ska man säga, har ganska mycket att visa. Ett relativt nytt lag, ny i sin konstellation i alla fall, med spelare som vi har sett tidigare i andra lag. Men ja, jag tror att de känner sig lite nervösa inför att spela mot favoriterna så här i första matchen. Och kanske också lite över den här trylanen som man spelar ganska så girigt just nu, går inte riktigt in för kill, så det är lite förvånande kan jag tycka för Vega som ändå är ett ganska aggressivt spelande lag. Mm. Brukar annars flaxa på mycket, mycket mer i såna här situationer. Yes, det brukar jag. Jag är lite orolig för Vega just för det att jag är rädd att de blir för nervösa och således inte får spela sitt spel. Mm. På botlanen är det action här, det är Mag och XZ som kör på varandra och det är Mag som är lägst av de 2. Han har dock ett litet XP-övertag och nu får han dra i sig en hel pot där. På topplanen är det fight och det är Q som är den första att falla, det är Sema the Slayer som får killen. Pashy Bashy, han står och slår på tombstonen, han blir riktigt låg men de kan väl inte få ut någonting mer av det här C-deck. Det ser inte ut så. Det enda som händer är att Bashy Bashy blir väldigt låg, men det finns regga till att gå, så att där är de nog väldigt nöjda. Jag såg inte hur det började hela det där. Inte jag heller. Jag måste dock påpeka att jag tycker att det är helt fel av aggressiv att sätta 2 poäng i blink så här tidigt. Jag vet inte om han är rädd för att bli hoppad på, men en till pinne i blink kommer inte göra så pass stor skillnad. Jag undrar nästan inte om han har levlat fel. Mm. Jag kan inte riktigt se någon anledning till att inte börja maxa Scream genast. Nej, alltså det enda, ja, jag håller absolut med. Det är ju om man väljer att lägga 2 i Shadow Strike som vi ser, men det brukar man oftast göra när man möter en melee. Själv i mitten så ser vi hur drakformen går upp, Q kommer in och Q blir riktigt, riktigt låg. Han får passa sig här. Noah är dock trygg. Det kommer en intälpning från Sema the Slayer och han kommer inte att bli eller gå ner, ska vi väl säga. Det var väldigt fint spelat där också av Noah som skrämmer bort Disrupten som är ganska låglevlad också, har stått mycket upp i... Oj, på botlanen nu så går de in på Mag, använder dock ultin jättefint. Nej, det räcker tyvärr inte. Han använder ultin på sitt egna creep där för att ta sig bort, men Chic kommer in och får killen med sin Breathe Fire. Väldigt, väldigt sjuk fint. Rotation av Dragonite som gick hela vägen från midlane. Ja, jag var inte alls med på det där. Inte jag heller. Det var nog ingen. Eller, jag vet inte om han tälpade ner. Det gick väldigt snabbt i alla fall, för han var inne och nosade på Shadowfin här innan precis.
Ja, jag såg viktigt inte att heller. få ut någonting på sin första ulti också när man poppar den, tycker jag. Bra spelat av Shiki. Ja, absolut. Han måste verkligen få, som du säger, få utdelning på de här. Helst vill man ju få en kill i mitten och trycka ner tornet, eller åtminstone dra ner det avsevärt. Värt att säga är väl att det är ganska jämnt på den här trylanen på toppen. I alla fall last hits mellan Pashibashu och Aggressiv. Ja, det trodde jag verkligen inte. Jag måste säga att jag är lite förvånad över att Garder inte har klämt på mer med sin Undying. Vet inte om det har att göra med den här level 3 i Blink. Att man har kommunicerat på något sätt och man har skillat fel och inte vill gå fram för långt. Men ja, jag tycker man kan sätta mycket, mycket högre press än så här på en Ember tidigt. Ja, absolut. Här har vi i alla fall Shadowfiend No One som har varit inne i skogen precis och tagit sig en liten stack. Och vi ser också att han är högst upp på last hitsen här, tätt följd av Mag på Clockwork. Lite oväntat måste jag säga. Inte att Shadowfienden, men Mag alltså, att han får gå så bra. Nu har man dock valt att flytta ner Mr. Ember Spirit och ja. Kvar på topplanen är en ensam Seema the Slayer. Jag tycker faktiskt att det är ganska så stort att Pashibashu har kunnat stå i den trylanen som han har gjort och farmat hyggligt och att man sen har kunnat ge Mag det här utrymmet mot Spirit Breaken. Jag tycker det gynnar Vega väldigt, väldigt mycket. Ja, absolut. Alltså de som har kniven mot strupen lite grann här när det kommer till att det ska hända saker, det är ju Cedric. Det är ju de som har den tidigare line-upen, om man säger det. De som, ja men, de fick ju utdelningen såklart nu på Dragonform Ultin där. Men i övrigt så har det inte hänt så mycket. De har en Undying och en jättefin Disruptor som är jättebra på att rotera med. Men de har inte alls fått någon utdelning med det. Nej, och det är det som är problemet med Undying. Alltså det är ingen idé att spela Undying om man inte spelar Undying för att få kills. Det finns bättre units att ha i late game och för andra typer av saker. Utan Undying ska man ju sätta press på, och framförallt i lane phase ska man sätta hög press. En smoke här nu från tre spelare i Cedric. Det här kan bli riktigt, riktigt giftigt. Går inte heller för den här Shadowfiend Illusionen. Gå mot mid. Frågan är dock, Dazzle finns här och det är två pinnar till och med i Shallow Grave. Jag tror att han kommer överleva det här tyvärr. Wow, vi får se, det ligger en ulti från Shadow, eller ifrån Spirit Breaken. Han blir riktigt, riktigt låg, men han väljer faktiskt att stanna kvar och slåss, så det betyder att han kommer att falla. Här ser vi också hur Seema the Slayer blir riktigt låg, och han kommer inte heller han att överleva. Det är en kill till Garder, en kill till Shiki, och det är väl precis det man vill, i alla fall att Shiki får de här tidiga killsen. Stort också att Aggressiv får vara med där och få, ja, det är alla fem som har roterat. Ja, jättemycket investerat där. Och det här är lite fint med den kinesiska dotan, tycker jag. Att man spelar väldigt mycket med hela laget. Det här har vi sett Vici Gaming, IG och LGD göra tidigare också. Att i de här tidiga fighterna så väljer man ändå att investera oerhört mycket och plocka dit flera spelare, till och med sina cores, för att ta ganska så enkla kills. Men det var väldigt, väldigt nära att Shadowfiend kunde tilpa ut med den där Graven. Mm. Ja, det var, ja, man, jag tror absolut att han hade kunnat det om han hade kört direkt, men det gjorde han inte. Han valde att dra iväg ett par races, och då fanns det ingen tid kvar tyvärr. Det är de där 17% som oroar. Ja, men de 17% de kan även basha dig när du racer, så att ta ett beslut, för fan! Mm. Många är vi som har gråtit en skvätt över de här 17% som det ska vara på Greater Bash, som också går igenom spell immunity. Oerhört frustrerande. Det är en livslögn cold. Ja, faktiskt. Det är väl ingen som har gått på att 17% faktiskt stämmer. Nej, 17% är, man vet att det är alltså oändligt mycket. Ja. Om man har spelat Dota 2, då vet man det. 17% equals oändligt mycket. Mag, han är på väg att bli inhoppad på här i topplanen av två stycken. Men han har lite uppbackning av Solo som är här på Skywrathen. Så att han behöver inte vara jätteorolig. Det är nog kanske snarare tvärtom.
Ja, jag är lite förvånad över att Mag tar det så pass lugnt som han gör. Jag tycker inte att han ska liksom bli för girig nu när han har fått så mycket form. Men jag ser att han har plockat upp en Robe of the Magi. Vet inte om han tänker sig att han ska gå in i en trumma, kanske. Men jag Blademail tycker han ska hoppas väl komma på. ut med en hookshot så fort som möjligt här och gärna på Sheik som har fått en riktigt, riktigt bra start här i Midlane. De har nog väldigt svårt att döda honom just nu skulle jag tro faktiskt. Meka blir det på Shadowfienden i alla fall. Men jag tror att det är jättesvårt för dem att döda Dragonite nu. Innan Skywrath är level 6 åtminstone. Smoke och Yes. wraparound igen här nu på Sidek. Samma konstellation som tidigare egentligen. Och det är en charge och det är Pashu Bashu. Kommer bort med en remnant men chargen fortsätter. Kommer bli dykt på här och det är en glimpse. Jättestor Oj, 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 sådan. Sema the Slayer är den första som faller i den här fighten. Och det verkar som att man bara ska backa ut ifrån Vega. Dock så är det Mag som faller. Det är två nere för Vega och det står 1-5. Det ser väl ut som att båda de övriga ska få klara sig. Eller de stannar kvar. Jag vet inte vad de håller på med riktigt ifrån Vega. Det känns väldigt tvivelaktigt. Oj, nu går man in på Garder och Garder blir riktigt låg. Men ska de kunna få ner honom? Ja, det är så låga. Det är en fin double kill ifrån Pachi Bashi. Andra sidan så är det Disruptor riktigt låg. Han går ner här aggressivt. Han är inte så tätt. Oj, vilken snygg. Pachi Bashi spelar röven av sig. Och aggressiv är den enda som är kvar vid liv från Cedek. Och han skulle kunna gå ner om han väljer att följa efter. Fast jag tror att han har för mycket försprång för att han ska kunna komma ikapp. Väldigt, väldigt fin vändning där. Jag förstod inte att de hade den där kraften faktiskt. Helt ärligt ifrån Vega. Riktigt, riktigt fint spelat. Och bra vändning. Plötsligt står det 5-5 istället. Ja, det var jäkligt stort fint spelat av Vega och kanske lite väl också av Sidek som hade en jättefin glimpse precis i början av fighten av Q som gjorde att man fick ett väldigt bra dive under tornet. Sen är det nästan som att man glömmer bort det, att det faktiskt finns spelare kvar på andra sidan och diva på tok för långt, blir lite väl hungriga. Och det är klart att Vega är van att spela på det här sättet också. Det här är ju en spelstil som, vad ska man säga, passar dem. Ja, verkligen. Och väldigt stort också att Pashi Bashi, han spelade ju fantastiskt fint. Jag var inte alls beredd på att de hade den, vad säger man på svenska, firepower vill jag översätta. Men den kraften som de hade, att de kunde göra så mycket skada, de tre som var kvar. Men det fanns definitivt och jättevaket spel av Pashi Bashi. Han går in på Garder här nere på botlanen och Garder slänger upp Tombstone, drar igång sin ulti. Samtidigt så ser vi hur en charge ligger ifrån XZ på Pashi Bashi. Undrar om han ska fullfölja? Nej, det vågar han inte. Klokt. Simon Desley har hela tiden stått bakom Pashi Bashi hela gamet egentligen. Och det är så viktigt för dem att Pashi Bashi får farm och får kills tidigt i matchen. Att han kommer igång för att det är mycket items som ska upp på en Ember Spirit. Vi ser redan nu, Poor Man's Shield, Drums, Magic Wand, Bottle, Faceboot. Sen ska vi in i en Battlefury. Sen ska vi in helst i ännu en Battlefury. Sen finns det lite olika vägar man kan gå. Man kan gå mot en crit eller man kan gå mot en Daedalus och så vidare. I vissa fall så rushar man in på MKB också. Men det är mycket, mycket items som ska upp på en Ember Spirit för att den verkligen ska kunna bli giftig. Ja, så är det absolut. Och det vet ju Cedric om hur den hjälten fungerar. Nu ska vi se här på botlanen. Ah, det är Pashi Bashi som bråkar lite bara med XZ. Men ingenting händer väl mer än att Pashi Bashi måste backa. Mag då? Ja, han har precis, sitt Ja, han går broadsword nu. såklart mot en blademail. Yes. Trummor är ju uppe på Pashi Bashi också. Så Precis. att, det är väl det vanligaste egentligen. Att man går och sen väljer att gå på en... Vad heter det? En scepter sen. Så småningom. Ja, eller en Vissa force. går force och vissa går till och med en glimmer cape har jag sett. Force och glimmer cape har blivit allt vanligare.
Oj, nu går de in här på X-Zeta på botlanen. Han blir riktigt låg direkt, men han kommer väl inte att gå ner. Jo, det är Pashubashit som får ner honom. Det kommer en intältning från Q som dock inte kommer att göra någonting överhuvudtaget. En alldeles för sen intältning med jättefin kombo av Skywrath och Pashubashit framförallt. Och även Sema fick vara med och mysa på den där killen. Jag tycker verkligen att man har hamnat lite i bakvattnet här från Sidex sida. Man har inte alls lyckats sätta rätt typ av press på Ember Spiriten. Ember Spirit tycker jag har fått ta för sig alldeles för mycket. Och då ska man komma ihåg att det dessutom finns en Shadow Fiend som man ju också kan sätta press på. Herregud, man har en Disruptor, man har en Undying, man har en Spirit Breaker. Jag tycker man ska ha mer kill, så man ska vara mer dominant så här tidigt i gamet från Sidex sida. Ja, jag tror att det handlar en hel del om items som måste upp. För det första, ett item blev precis klart. Nu ska vi se, det kommer en till smoke från CDK när jag fortsätter den här historien. Det är på topplanen och det är Cheeky, det är Garder och det är Q som står här och väntar på att aggressivt ska pusha in lanen. Listigt spelat, men jag tror att man har läst den här smoken från Vegasia och pinga till och med ut, och man beslutar att visa sig här. Och ja tornet bör väl gå ner i alla fall. Smoke får i alla fall tornet, men det är väldigt väldigt nära. Och Queen of Pain måste vara försiktig, och vilken insats av Mag, herregud. Ja, jag tar av mig hatten för Mag. Vilket inhopp. Väldigt, väldigt fint att plocka av en Queen of Pain sådär bara. Aggressiv var ju dock väldigt låg, men ja, så snyggt spelat av Mag. Väldigt, väldigt fint. Ja, nu kommer man ju få topptornet här som tack för den killen. Och ja, ska ni glyffa? Nej, det ska ni inte. Jag vet inte riktigt varför de inte glyffade där. Nej, det känns lite shaky just nu i Sidek. Tycker inte riktigt att man har kunnat störa ut Vega tillräckligt mycket. Det är alldeles för jämnt så här långt i matchen. Och mycket av det tror jag också handlar om att man inte har fått igång sin femmanna-maskin. Vi såg tidigare där i mid när man verkligen investerade i smoken. När man verkligen hade fem spelare på plats så var man oerhört starka. Men sen har man gått tre och lite färre in i fighterna och varit lite mer försiktiga och duttat lite mer. Jag tycker också att supporten, och speciellt Undying, de ska inte vara rädda för att stå bakom Queen of Pain i de här lägena. Var mitten, lite sköld. Mitten kommer att smälla. Det är Pashubashit man går in på. Det ligger en ulti från Disruptorn. Ja, Pashubashit är inte menad för det här, men det ligger en Shallow Grave på honom. Han kommer att komma ut! Jättefin ulti också av Noan som bromsar in mot sådana. Noan blir dock inglimpsad igen. Ska man kunna vända på det här ifrån Vega? Det är frågan. Det verkar inte som att man ska göra det, för det är så mycket zombies uppifrån Mr. Garder på Undying. Och ja, en för en, men det är en Shadowfiend som går ner. En buyback där också på Spirit Breaken. Men herregud, det var nära att Pashubashit gick ner. Oerhört fin Shallow Grave av Dessen. Aha, jag missade. Gav honom jättemycket tid. Men alltså, point booster, det är in i en Uggs från Queen of Pain. Ja, inte alls en Orchid som jag trodde. Och jag undrar om man inte kliar sig själv lite i huvudet med tanke på hur den fighten gick. Alltså, man kan inte fånga Ember Spirit på ett bättre sätt än vad man gjorde där. Det var ju liksom perfekt spells av Disruptor med Kinetic Feel och Silence. Ja. Och ändå så räckte det inte, för att man inte har någonting att ta bort Dessen med. En Orchid tror jag skulle ha varit perfekt här. Ja, jag håller helt och hållet med, speciellt mot Ember då. Men och sen, alltså, jag vet inte riktigt om Det känns som att det är otroligt svårt och jobbigt att möta Sema the Slayers Dazzle. Det känns, alltså, vilken timing han har. Jättebra spelat av Sema the Slayer också. Absolut. Jag sitter och kollar lite. Pashubashit och jättefint inhopp också av Mag här i mitten. Och den glimpsen är lite för sen, och Undying går ner. Får upp sin tombstone, men det spelar ingen roll. Väldigt, väldigt fint. Jag tycker det känns lite som att Disruptorn har varit tvåa på bollen hela gamet faktiskt. Uppe på toppen går man in på XC lite grann, men, eller XZ. Men ingenting kommer att hända av det. Ja, det är för kort tid också nu så här tidigt för att kunna utnyttja en kill på Undying.
Ja, verkligen. Men precis som du var inne på, Xeoman The Slayer har spelat riktigt, riktigt fint med sin Dazzle och verkligen varit där med viktiga Shallow Graves när det har behövts. Jag tänker på ganken på SF i midlane, där gick han i och för sig ner, men sen också varit jättestor bakom Pashu i lane phase, och även i de här fighterna. Ligger en charge spot här på Pashu och man rör sig med alla fem ifrån C-deck ner här. Får se om man skulle kunna få ut någonting av det här Pashu. Det är så snabb den här reaktionstiden. Ja, och jag vet inte riktigt hur man tänker där i C-deck, för att man kommer liksom inte Nej, kunna. men nu har du investerat. Du rör dig fem personer ner. Ja. Får någon utdelning? Ja, i och för sig får Kiki plocka en dubbelstack här, Ancients, men ja, det är inte riktigt värt att rotera femman för det. Nej, alltså de kan inte använda Spiritbreaker på det sättet för att komma in på Ember-spiriten. Det skulle vara i sådana fall om de lägger den bara för att skrämma honom så att han använder en remnant så att säga för att få dem off cooldown. Men jag tror inte det. Jag tror bara att man måste tänka om helt och man måste tänka till mer. Vi ska se, nu kommer det bli en jättestor fight och frågan är om inte Sidek känner sig tvungna att gå in här fast de inte vill. Och vad fint av Mag som kommer in på disrupten som lägger av en jättedålig silence. Ja, de får lägga benen på ryggen och fly här. Solo blir riktigt låg, men det är också det enda som händer. Disruptorn är den som har gått ner. Oj, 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 Pashu, han spelar byxorna av sig. Han får in en rot på två stycken. Ska de hinna ikapp någon mer? Det verkar inte som att det kommer att bli så. Ja, men ändå, två kills. Man smokar och går ner och man förlorar två. Det är inte riktigt det man vill att ska hända och det är väldigt, väldigt fint spel av Vega som verkar läsa Cedek ganska utan och innan. Cedek har varit det aktiva laget ändå kan man ju säga. De har ju smokat tre eller fyra gånger nu och varit väldigt aktiva. Där kan jag väl dock tycka att man skulle ha baitat istället och haft någon som farmar på lanen eller så. Det är kanske lite för obvious när den är så långt ner, men ja, du Ja, förstår vad jag menar. vilken läsning också av Vega som verkligen visste att hela Sidek hade rört sig ner dit. Och sen jättefint också av Mag som återigen liksom aldrig gör en besviken med sina hooks. Nej, han går in och avslöjar smoken. Och det första han gör är att bara dra igång sin blade mail. Oj, nu kommer en charge in här. Ska vi se om de kan utnyttja det. Roshan är riktigt, riktigt låg här. De har en ward som ser allt som händer här med Dragonite. Dragonite är jättelåg, han går ner direkt. Dragonite är den första som faller. Garder är också ungefär på halvt HP. Det kommer en till charge. Fighten är stor och lång och utsträckt. Xeoman The Slayer är jättelåg. Det ligger en tombstone uppe i Roshpitten. Ja, vad ska hända? Det är många som är låga. Båda supportsen är nere nu för Vega. Det ligger Jättedålig Disrupt runt silence. i. Ja, den silencear ingen alls, men Pashu är låg och han kommer att falla här. Det är tre för en just nu. Och det här är en Roshan som jag tror att Zedek ska kunna plocka upp faktiskt. Men istället så jagar de på fler kills här. Och det ligger en jättebra ulti från Noah. De skulle kunna få ut Garder här, fast de har nog inte riktigt det som behövs. Det ligger en glimps på Noah tillbaks in där han la ultin och han kommer att falla. Den enda som överlever är Mag på Clockwork. Ja, det där tyckte jag var kladd från Vegas sida alltså. Ja, men det blir väldigt mycket kladd med de här hjältarna som alltså med både Undying och Spirit Breaker. Det är otroligt mycket kladd. Ja, det blir i alla fall en ganska så gratis Roshan plus fyra kills man får ifrån Cedek och ska vi ta och oj, vänta, nu ska vi se här innan jag tar ut för mycket i förskott. Ja, men det är klart att det är så i alla fall. Vi kollar lite grafer lite snabbt där och ser att det är en ungefär 5000 guld, nej, XP-ledning till Vega. Guldet är nere på 2,5. Jag ska bara kolla tillbaka. Ja, det sjönk ännu mer. XP därefter Roshan nere på ungefär 1,5. Ja, det var bra utnyttjat och bra spelat. Alltså, det är så otroligt svårt att slåss mot Tombstone när den hamnar där uppe. De har ju redan svårt med sin setup att hantera Tombstonen och sen när den dessutom hamnar i Fog of War uppe på en kulle dit man inte kan gå och slå är ju Ja. ganska jobbigt. Jag tror också att problemet var, eller som jag säger, det som Sidek gjorde bra där var att man faktiskt gick in på Dazzle istället. Chargen låg på Dazzle och även ultin från Spiritbreaker. Och Queen of Pain gick egentligen bara in för att försöka ta bort Sima. Och det gjorde väldigt, väldigt mycket i den fighten.
Sen så, ja, precis som du säger, zombiesarna gjorde också att man hela tiden tog väldigt mycket skada, så man inte riktigt kunde kontrollera dem med Dessel på samma sätt. Micken från Shadow of Fiend direkt inte riktigt. Nej, det blir lite ursäkta, lite för lite, tyvärr. Väldigt fint spelat dock av C-deck och ja, alltså, men Vega är ju inte i någon dålig, de ligger ju rätt bra till ändå, måste man väl säga. Det är väl Shadowfienden, ja, som man skulle önska nästa item på. Ja, men verkligen. Jag tycker att det som vi pratade om precis innan här, att Tidek har utnyttjat så många smokes, tror 4 smokes eller någonting i den stilen, sammanlagt så här långt på 6 minuter, är väldigt, väldigt mycket beror på att man inte fick ut någonting av sin tri-lane. Den borde ha stompat mycket, mycket hårdare än vad den lyckades göra. Och ja, Mag har liksom inte ens behövt komma in i matchen tidigt, utan han har stått och farmat och kunnat ta det relativt lugnt. Och det känns som att det är en tickande bomb på Vegas sida, med en Shadow Fiend, med en Ember Spirit, som bara kommer bli större och större och större ju längre gamet går. C-Dex lineup har inte mycket att komma med i late game. Nej, det har de absolut inte. Dragonite faller ju av ganska så bra. Eller ganska så bra. Han är väldigt stark på att pusha och väldigt stark på och alltså, när han får sin level 16 och man får den med en bra timing, då är han enormt stark. Eller egentligen med alla sina ultis. Alltså 6, 11 och 16, då är han som starkast. Med det sagt så kan de absolut vinna. Det är, alltså Queen of Pain är jättestark. Undying är alltid jobbig att slåss mot. Om Disruptor till exempel får upp en scepter senare. Det finns många saker som är jobbiga för Vega att möta, men blir det riktigt, riktigt late som du säger, då har Vega det här i sin, eller bör de ha det här i sin påse. Oh ja, intressant. 2 TPs in här och det är en Shiki som är väldigt ensam. Kommer in jättefint med den hooken, men det är en Shadowblade. Har man någon detection här? Nej, det har man inte. Ja, det är samtidigt i mitten. Jag följde det i mitten, så dödar man Pashubashu. Jag missade helt det där i på botlanen. De gick lite omlott på varandra och nu rör sig 3 stycken ner mot botlanen här. Så nu får man se upp lite ifrån Vega. 2-8 på aggressiv. Ja, nu ska vi se här. Ser man det slayer? Ja, nu ligger den charge. Ja, du är aggressiv. Nu har du tagit dig. Ja, just det. Han har en Aegis. Han har inte alls tagit sig vatten överhuvudet. Men nu är faktiskt Sema död och Noah, när han blir riktigt, riktigt låg, 17% bashen, 17% bashen 2 gånger på rad. Och ja, de där 17% är de sjukaste 17%. Vad fan gör Q för någonting? Han är sugen, är han. Han har fan släppt allt. Nej, han var sugen på Mag. Jag antar att han ville glimpsa Mag. Han hade inte riktigt mana till det heller. Men han var sugen i alla fall. Han tog typ 10 tower hits och tänkte fortsätta när typ laget började skrika på honom. Panikglimpsa gjorde, eller panikglimmercapar gjorde han också. Jag såg också det. Så vi kollar lite snabbt hur det ser ut med hero levels. Då har vi i toppen Shadow Fiend på level 16, 15 och 14. Och 14 ser vi här på Queen of Pain på 15, 14 och 14 på Pashubashu och Shiki. Ja, det är ganska jämnt. XP-grafen borde vara ganska jämn. 2,5 till C-deck nu. Alltså, det är jämnt. Men med tanke på det som vi pratade om nyss, det vill säga att Tidek har ett mycket, mycket, mycket sämre late game, så känns det ändå som att ett jämnt game efter 30 minuter gynnar Vega. Ja, dock nu. Jag skulle nästan säga att Noah ligger lite, lite för lågt i sin form. Det är ju långt ifrån optimalt att ligga sida vid sida med en Dragonite. Det tycker jag är lite vekt. Men å andra sidan, han behöver inte ligga jättemycket i framkant heller. Man ska komma ihåg, det här är ingen RTC Shadow Fiend, utan det här är ju en Ember som kommer få ta ut maximalt av farmutrymmet. Och en Ember med Remnant som är en Battlefury farmar, ja, mycket snabbare än en Shadow Fiend och ska också farma mer. Så jag tror att det går nog mycket tillbaka på att Pashubashu får mer av farmen från Noah också. Frågan är dock vad Pashubashu, ska han bygga en BKB nu?
Han har en, Pasha Pasha. Nej, det tycker jag inte att han ska göra. Jag tycker att han har spelat ganska så bra hittills. Jag tycker att han har så mycket stöd av Dessel i de här fighterna. Jag tänker vad hans mithril här med det bara. Det kan vara en Desolator som jag var inne på tidigare. Mm. Det kan i och för sig också vara en BKB. Det kan också vara så att han vill vänta lite och tänka på det. Mm. Se hur nästa fight går. Om han går ner eller känner att han inte kan få ut så mycket skada som han behöver just på grund av att han inte har BKB, så kanske han går det. Men problemet eller grejen med Ember är att det är en duttare. Det är ju en hero som inte kan stå upp och ta en one-on-one fight. Ligger en charge på solo här nere i Radiant skogen. Nu ska vi se då. XZ hoppar in här. Det kommer även follow-up från aggressiv. Och det är en enkel kill. Enkel kill. Går ner väldigt lätt. Precis som du säger. Men som jag var inne på, Ember Spirits styrka ligger i att komma in med sin combo och få ut väldigt, väldigt mycket skada i stöten, så att säga. Och sen försvinner fighten, för att så fort han får lockdown på sig, så fort han blir fastlåst, så är han död och mycket, mycket, mycket svagare. Måste hela tiden kunna komma ut och in i fighterna. Och en BKB tror inte jag kommer göra jätte, jätte, jättemycket skillnad än, just för att det inte ens finns en Orchid i Sidek. Nej. Gem uppe på Disruptor här, Q's Disruptor. Så man kan börja ta riktigt mycket map control. En charge på vad? Ja, det är Pasha Bashu som har fastnat. Hittar dock Pasha Bashu. Ja, Pasha Bashu bör kunna ta sig ut härifrån dock. Ja, det kommer han att kunna göra också. Det ligger en force staff ifrån Mag och sätter punkt för den där förföljelsen av Pasha Bashu. Och smart spelat här också av Vega, tycker jag, som utnyttjar hela kartan. Och till viss del formar man ut Sidek på det sättet att man ställer sig så offensivt som man gör. Och har ju wards här också, Sidek, just för att det inte ska bli på det här sättet och för att man ska kunna komma upp dit med en snabb charge. Men det där lyckades inte alls som man hade tänkt sig. Och precis som vi var inne på tidigare, det går inte riktigt att fånga Ember Spirit genom att charge honom. Nej, det blir väldigt, väldigt svårt. Du har ju en liten, liten chans att göra det, men du måste ha en silence eller en reliable stun. Du måste, och det saknar man lite grann. Är Disruptor med, då kan man absolut fånga ikapp honom och ta honom. Men ja, det ser inte ut som att Cedek har... Ja, de saknar det lite grann just nu. Mm. Vad tror du det blir på Kiken nu då? Han har plockat upp sin... Han har sitt Shadowblade och han har sin Battle Fury. Är det en AC han går mot nu, eller? Ja, jag funderar på det. Eller om han ska gå mot... Oh, Mag missar faktiskt sin hook. Ja, det gör han. Det är fyra stycken här ifrån Cedek också. Spirit Breaken hoppar in och nu verkar det som att man ska fortsätta slåss. Här ligger en jättefin ulti från Disruptorn. Både Mag och Seamother Slayer har dött. No one tvingas BKB och hoppa därifrån. Oj, vad hände där? Ja, det blir en glimps tillbaks. Och det är så att Skywrath Mage, alltså Solo, får sätta livet till. Det är 3-0 och det står 13-17 till Cedek. Mm. Ja, det där var inte alls Vega med på. Jag tyckte att det var lite konstigt redan innan, med tanke på att man inte har uppe några som helst Observer Wards överhuvudtaget, att gå ut för en smoke på det där sättet. Jag hade ingen aning om var Sidek befann sig. Nej. En stark push här i mittlanen nu. Man har ju level 3-draken från Shiki och ja, vi ser ju hur fort tornet går ner. Läskigt fort. Och det verkar som att det blir en AC från honom. Jag såg en Hyperstone, ja, precis på hönan. Som är hans, så det blir nog en AC. Ja, det tycker jag är helt rätt också. Har man plockat upp en Dragonite just för att kunna ha den här pushen också, så tycker jag att det är helt rätt att gå vidare mot en AC. Och ja, det är en Rosh uppe. Precis när Q ser det så kommer också en sån där fin raket från Mag som ser att de är där och nosar. Jajamän, och Pasha Bashu har plockat upp MBKB nu, som vi var inne på. Mm. Det är lite defensivare valet av items man kan gå. Ja, jag vet inte om jag tycker om det. Som sagt, jag tror att han snarare plockar upp det för att han ska kunna stanna längre i fighterna, ta ut lite mera svängar och inte behöva vara lika rädd för att fastna i skiten.
Men ja, jag tycker inte att han skulle behövt gå en BKB egentligen. Och frågan är om Vega har råd med att Paschen tvingas gå en BKB. Det tar ju bort väldigt mycket av, vad ska man säga, hans nästa item måste vara ett DPS-item. Ett stort item, och den krämen kommer inte att finnas i nästa fight. Nu är det en femmanna smoke här ifrån Vega och man vill väl försöka få någon pick-off och plocka en Rosh på det sen. Eller om man går direkt in på Rosh. Det är väldigt modigt. Nu vet man i alla fall att man är väldigt avslöjad. Modigt. Ja, de ser i alla fall att Solo är här. Nej, de fick inte den visionen. Jo, med Kinetic Field. Nej, jag kollade på F3. De såg inte det. Men nu kommer det en smoke från Cedac här. Och jag vet väl inte om den här positionen ifrån Solo är den bästa man kan ha. Ja, jag ser knappt vad som händer. Det är i alla fall Disrupton som börjar bli riktigt låg. Men första som kommer att falla är Paschen. Eller Paschen är riktigt låg. Seemade Slayer också riktigt låg. Den första som faller är Spirit Breaken. Det ligger en ulti från Noan som inte får ihjäl någon. Dragonite är dock riktigt, riktigt låg. Men där faller... även Skywrath Magen. Ja, det blir en väldigt, väldigt lång och utdragen fight. Paschen vill ha mer, men det finns inte riktigt någon han kan döda just nu. Seemade Slayer ser ut att få överleva i alla fall, och det är 2-2 i slutändan. Seemade Slayer fick överleva det där trots att han var på ungefär 2 HP i 90% av den här fighten. Ja, och samma med Paschen är helt sjukt att han lyckades tepa ut där. Queen of Pain var den enda som såg det och desperat försökte hacka ner honom. Ja, jättestor silence från Disruptum som störde ut Mag totalt. Ja, jag tappade helt fattningen om hela den här fighten. Jag var tvungen att kolla uppe på porträtten för att se vad som hände. Det hände så mycket samtidigt. Jag tycker de blev ändå okej för just för att Paschen fick överleva och inte behövde... Han drog sin BKB, det var det som hände. Men han överlevde, och det är väldigt, väldigt viktigt att han inte dog. Ja, precis. Sen tyckte jag också att det var helt rätt av Shadowfiend att bara ställa sig mitt i smeten, poppa sin BKB och dra av sin ulti. Och när man får av sin ulti så där tidigt i fighten så blir det jättestort. Och det tar bort så mycket DPS. Nu ska vi se, nu är Sidek här inne igen. Och jag tror att... Ja, Vega är på väg dit, men jag tror att de känner sig väldigt, väldigt mindre sugna på den här fighten när de vet hur jobbigt det är med Static Storm. Frågan är om inte Mag kan komma in på något sätt. Kan Mag få en hook på någon, helst på Disruptum skulle jag nästan säga. Plocka ut honom direkt, och så kommer Ember Spirit efter med en offensiv remnant. Så tror jag att man kan få en helt annan typ av fight. Yes, ja, jag håller absolut med. Eye of Skadi är uppe nu på Noan. Det är ganska så stort. Assault Curious uppe på Shiki. Ingenting nytt i övrigt ser det väl ut som. Ja, Scepter om vi inte har nämnt det på Mag. Oj, där dödar man Dire Currien. Ja, nu är det verkligen Ring Around the Rosh Pit. Ja. Seemade Slayer lägger på plus armorn här och... Oj, kolla vad de fångar Disruptorn! Jättefint! Jättefint, det finns ingen buyback. Noan är dock riktigt, riktigt låg. Han måste dra igång sin BKB här direkt. Ja, han dör dock. Det är 2-1 och... Ja, Paschen är mitt inne i gröten. Han är stunnad, men han försöker göra så mycket skada han bara kan. Mag puffa bort dem, men det kommer inte att hjälpa. Här kommer väl Paschen att falla. Jajamän, det är han också. Den enda som lever just nu är Mag. Och han är bakom fiendernas linjer, och här kommer han att kunna plocka ner en enkel rush. Ja, jag tyckte det där var lite kladdigt från Vega, som precis som jag var inne på tidigare fick den där perfekta initiaten. Såg vad Disruptor befann sig, nukade ner honom jättesnabbt, och efter det så skulle de bara ha poppat sina BKB så kört. Istället så är Shadowfiend jättekontrollerad, hinner inte få av sin ulti som han fick tidigt i den förra fighten och försvinner jättesnabbt, och efter det så går det bara ut för, tyvärr. Ja, men väldigt ändå fint counter-initiation av Cedek och plocka Noan direkt, eller kontrollera honom ner till vad det nu var, 40% HP innan han kunde göra någonting. Utan tvekan. Men lite slarvigt av Noan, borde varit kanske lite snabbare på BKB-knappen. Sen såg jag inte riktigt vad som hände med Sima, men det kändes som att han också föll bort i den där fighten. Fick inte alls ut lika mycket heal som han är van vid. Jag såg inte heller det faktiskt.
Men det här kommer bli en nagelbitare, tror jag. Alltså. Det är långt ifrån Rax och det är jämna fighter, trots att förvisso att Sidek har vunnit de flesta av dem mer eller mindre här på slutet och resolut ändå kunna ta en Roshan, så tycker jag ändå att Vega har väldigt, väldigt mycket att komma med late game, som sagt. Ja. Vi kan kolla lite klassiska 41,7 minuters graferna. Då ser vi att det är ungefär 14 000 i XP-ledning till Sedek och vi har en guldledning som överstiger 10 000 till Sedek. Så just nu så är det Sedek som kontrollerar den här matchen ganska så bestämt. Mm. Tycker att det känns jämnare än vad det ser ut på grafen. Ja, men det är några items. Nu såg jag att en Solar Crest är klar på garden. Det är riktigt, riktigt stort. Mm. Och ja, aggressiv är på väg mot en Sheepstick, eller har den egentligen om han vill, på Queen of Painen. Man pushar på uppe på topp här. Solo blir tillbaka glimpsad och kommer väl att falla här. Jajamän, enkel kill. Men Pashibashu får klara sig i alla fall. Pashibashu har mer eller mindre stått still i form de senaste 10 minuterna. Eller sen han plockade upp sin BKB när det nu var. Precis, den här BKB:n som jag sa tidigare har vad ska man säga, tagit bort det här vassa damage itemet som man annars kan se på Ember Spirit ungefär så här långt in i matchen. Ja, att en Daedalus är inte alls ovanligt. Plockat upp en Daedalus eller en Desolator eller någonting i den stilen. Och det har varit så jämna fighter och jag tror att och nu har ju Pashibashu ändå överlevt liksom med nöd och näppe, men hade han kanske fegspelat, duttat lite mer men fått ut den där extra skadan med ännu ett item, kanske det hade sett ut på ett annat sätt också, men det är hur som helst en BKB och han måste få farma nu, han måste få utrymme, men frågan är om det är för sent. Här kommer Sidek och knackar på dörren med en Aegis. Ja, det är ju helt rätt också. Deras lineup är ju så stark nu precis på det här. De har en bra lineup för att gå high ground mot det här laget också, måste jag säga, med både Tombstone och Drake. Mm. Ja. Mycket skada på aggressivt där, men han har som sagt en Aegis. Han har plockat upp sin Sheepstick nu också. Ja, det blir riktigt, riktigt jobbigt och det känns väl ändå bra för Pashibashu att ha en BKB mot den chipen, men det blir ännu viktigare för Noan att vara snabb med sin BKB. Samtidigt så måste man få den där nedlåsningen också. Mag måste komma in precis rätt med sina hookshots. Ja, där ser vi hur fort de tar ner tornet också. Det krävs en och en tredjedel creepwave så är tornet nere. De har inte alls. Oj, fint inhopp aggressivt, men ja. Han har ju världens kortaste blink, men han har en Aegis för det, jag skulle säga också. Så att det är ett torn för ingenting. Ja, lite tråkigt där. Jag tyckte att man hade kunnat kanske varit lite hetare på gröten när Magen då fick en hookshot. Men å andra sidan tror jag att man är rädd för att döda Queen of Pain och få en fight precis här utanför basen med high ground emot sig. Ja, då man har bränt i princip allting man har också. Det vill man ju inte. Man vill inte, Aegisen ska vara billig att ta ner, annars vill man inte fortsätta slåss, då har man liksom inget krut kvar. Jajamän. Ja, en smoke plockas upp på Disruptorn. Frågan är om man ska försöka se på en sån här femman och smoke en wraparound igen. Det kan bli väldigt jobbigt för Vega, speciellt om den sitter på Pashibashu som måste försöka forma upp ett damage item här nu. Ja. Och det är, alltså jag tror att det måste bli en krit också. Han kan nästan inte gå på någonting annat. Krit kan vara väldigt, väldigt bra i såna här lägen av matchen där man på något sätt behöver ha lite flyt, lite tur. Man behöver få den där extra. Man har ju också ganska mycket minus armor redan med Presence of the Dark Lord. Man har en medaljong uppe på Sema the Slayer. Sema the Slayers ulti också. Vad heter den? Dreamweave. Nej, Weave heter den bara. Ja, jag tycker att krit är rätt väg att gå här i det här läget. Ja, utan tvekan. Jag tror att han har nu så att han kan köpa en lilla kritten. Men kanske också spara för säkerhets skull för att kunna ha till en buyback i värsta fall. Ska vara försiktig här i mid. Jätteförsiktig, Pashibashu, herregud. Ja. Nej, inte han har Dessel bakom sig. Han har ju en remnant långt bak i mitten. Så han kände sig väl ganska så trygg, tror jag. Men
Det ser, ofta så ser man ju att de Ember-spelare spelar lite på gränsen till vad som är sunt. Ja, men speciellt när man har en jäkla bash som går emot, eller som går igenom spell immunity. Men, Ja, jag ja, menar vad säger du? hoppar Queen of Painen in och häxar också. Ja, Alltså, du ska tack vara godnatt. väldigt snabb för att hinna med det. Jajamän. Vega som såg så starka ut i lane phase har haft ett betydligt tyngre game här de senaste 20-25 minuterna egentligen. Och det är en Ember Spirit som kämpar för att få upp nästa item, vinna den där tiden innan Sidek bestämmer sig för att dödspusha. Det ligger en charged och bara på creepwaven. Man är väldigt försiktiga just nu i Vega, går hela laget egentligen bakom sina cores för att se till att de får farma utan att det kommer en incharge Spirit Breaker. Krit uppe på Noah nu, alltså krystalisten, den lilla kritten. Och det Och bör väl... på Dragonite. Aj, aj, han har också en krit såg jag. Alltså han är ju tjock. Han är riktigt, riktigt Jättetjock tjock. igen. Han har fem... Vad blir det? 5000 ungefär mer än en Shadowfienden i form. Och det är ju som jag var inne på tidigare, inte någonting riktigt man vill se. Nu följer de efter i Pashibasha. Ligger en ulti från Spiritbreaken. Aggressiv här och han har alldeles strax sin blink om man vill. Men han behöver inte använda den riktigt. Han hoppar in, ja, ultin menar jag. Han hade inte ultin heller. Men det behövdes inte. Riktigt finspelat av Sedek. Kanske mindre finspelat av Pashibasha. Men det är ju å andra sidan väldigt svårt när man inte har någon. De har inte en enda observer ward ute. Disruptorn, alltså Q, har spelat väldigt fint och tagit över hela kartan. Inhoppning på Chiki i mitt, eller i toppen Ajajajaja, här, men Noah Noah har har inte fastnat. poppat sin BKB återigen. Vad är det frågan om? Får en Shallowgrave här i alla fall av dessa. Men frågan är om det räcker Han och kommer att det köpa blir ut en sig. riktigt fet fight här för Sidek som fullständigt bränner ner Pashu. Jajamän, Noah går in och bränner av sin ulti. Solo är helt tom på mana. Det ligger en Shivas uppe ifrån Queen of Painen. Men det verkar som att man backar ut och tar omtag här. Eller om man kanske inte tar något omtag alls. Vi får se vad det blir. Hur som helst så, ja, två buybacks blev det väl i slutändan. En buyback säger den här bara. Men jag vill mena att, Ember by veckan ja innan. precis, Ember och Shadowfiend, alltså Noah, har buybackat. Och det är ju inte så Ember vill använda sina pengar nu. Nej, verkligen inte. Och ja, Sidek springer in här igen. Får tag på Sima the Slayer. Jag tror att det kommer ligga en charge här. Nej, det gör det faktiskt inte. Det här kan bli kladdigt från Sideks sida. Ja, de är väldigt uppslutna. Mag har hittat både aggressiv och cheeky. Jag vet inte om det är några man vill hitta. Men där dör i alla fall Queen of Painen. Och här får man dem faktiskt ner cheeky också. Eller man ska kunna få det. Mag lägger av en till ulti. Men Och vad gör jajamän, de? ja, jag har inte en aning om vad de sysslar med i Cedek. Man bjuder in dem tillbaks här i Vega. Vi ska kolla, för jag tror att det här är väldigt mycket experience och pengar. Alltså det där var bland det konstigaste jag har sett. En disruptor alltså som hittar Sima the Slayer här nere, men det kommer ingen charge eller någonting från XI som är här uppe på safe lane och kör sitt eget race medan resten av laget är här nere och fiskar, och det slutar i total katastrof när Mag hoppar in med en fin hookshot. Ja, här skulle man kunna få den tredje roshen ganska så gratis Där också. kommer en rosh också. Det här är ju perfekt för Vega. Det här är precis vad man behöver. Ja, verkligen. Det här är vägen tillbaks. Det är dock långt kvar. Vi ser en liten förändring från 20 000 till 15 000 i XP-ledning för Cedek. Och pengarna, ja, är ungefär 17 500 guldledning för Cedek. Så det är fortfarande Cedeks game. Men ja, de har i alla fall gett Vega ett uns av hopp. Ja, det tycker jag verkligen. Det tycker jag verkligen. Oerhört stort misstag där egentligen. Från Sidex sida, och där ser man hur viktigt det är att hela tiden ha perfekt kommunikation och veta vad man har sina lagmedlemmar, vad man vill göra. Får inte tveka på det där sättet och sätta sig i en sån situation, då går det snabbt utför. Jajamän. Kritten uppe nu på, alltså lillkritten på Pashibashu. Hur ser det ut på någon annan? 2300 guld just nu, en DD som pulserar runt hans varelse.
Ni hörde det här först. Runt hans armar tror jag skulle säga. Han har nämligen de där armarna. Immortal armar. Jag har två stycken faktiskt. Jättestolt är jag. Eller jag tror jag kan ha gett bort ett par. Garder, ingenting nytt där. Ingenting nytt. Jag går faktiskt nytt. För TP-boots. Lite tveksamt måste jag säga. Jag tycker nog inte att TP-boots är rätt item choice för MB Spirit här. Jag tycker verkligen att han behöver gå på DPS-items. Det finns dessutom inget utrymme för honom att split-pusha i och med att Cidex push är så pass stark som den är, känner jag. Heaven's Halberd uppe på XZ nu. Ett item som kan bli ganska stort. Ett annat item som är väldigt, väldigt stort, det är en AC uppe på Mag nu. Länge sedan jag såg en så här formad dock, ja. Måste jag säga. Och det här går ju tillbaka till lane-facen i början där han fick smaskfarm. Femmanna smoke härifrån Vega. Ja, de... Det kan bli riktigt, riktigt giftigt. Får vi ett inhopp ifrån Mag? Jajamän, det sitter på kiker. Ligger en ulti ifrån Skywrath Mage. Dock kommer han undan. XZ hoppar in. Han är djupt inne och har bränt av sin BKB. Noan, han har helt hamnat ur position. Och han kommer väl att falla här. Ligger en jättefin Shallow Grave ifrån Semane Slayer. Det är ingen som har fallit än, men nu kommer väl Noan att falla. Ja, det gör han. Jajamän, men han har en Aegis. Och jättefin Silence på Aggressive som är låg. Det alla är låga egentligen nu. Det enda som är hög är Disruptorn. Men vad gör väl det? Nu kommer väl Noan att falla för andra gången här. Eller nej, det är faktiskt XZ som faller. Men där faller även Noan också. Nu Garden är riktigt låg. Ligger en stund. Bashi är riktigt låg. Han... kommer väl inte att kunna ta sig ut härifrån, det kommer han inte, det stämmer, men Dragonite faller och Queen of Pain är riktigt låg, superlåg, jag har aldrig sett en Queen of Pain som är så här låg, jo det har jag kanske, men Q, ja ska du få komma ut härifrån, ja jag vet Q, inte, kom igen. Ja, det är 5-3, ja nu kommer Queen of Pain tillbaka och hon vill äta upp två support ska jag berätta för dig, och ja, det ser inte ut som hon får äta upp någon just nu och hon kommer nog kunna komma ikapp solo här. Ja, herregud, vilken fight det här blev. Ska du kunna vinna den här trollfighten? Jajamän, det kan du. Stort där också var att Undying's Tomb fick stå uppe så pass länge som den gjorde. Det slutade med att det var stackars Skywrath Mage som stod och försökte peta med ett skott i taget. Liksom en sån där bomullstuss eller vad det är som han skjuter från sin stav. Gick alldeles, alldeles för långsamt. Hade den åkt ner lite tidigare tror jag att det hade sett annorlunda ut, men... Ja. Kanske också att Shadowfiend inte skulle ha använt sin BKB innan Aegisen. Nej, jag hann inte, gjorde han det? Jag satt och funderade lite på det. Okej, jag hann inte se det om han gjorde det eller inte. Nej, det är väl diskutabelt. Det är så en otroligt svår avvägning det där, när man ska få ut mest skada av den. Men... ja, väldigt fint spel av Semane Slayer som för övrigt är chargead i mitten här och bör akta på sig lite grann. Ja, ja, lägger på sig plus armorn. Åh, vilken fin silence. Ska Sola få betala för den där fina silencen. Ja, eller... finns det någon mer four-staff? Bag har en four-staff men han har inte använt den än. Ja, det ligger. Ja, Solo är död i alla fall. Det är fyra stycken här i mitten. Pashibashi hoppar in. Massa BKBs bränner av Mag. Han är fångad av vad egentligen? Man kan ju undra hur som helst han kommer att ta sig ut ifrån det här. Och det ser väl ut som att hela Vega ska kunna ta sig ut. Det ligger en glimps, men Noan använder sin BKB för att avbryta den. Och i slutändan är det bara Solo som har dött och en massa spell som har lagts. Ja, och fint spelet också av aggressiv. Man såg där hur Pashibashu på något sätt trodde att han var en PA, poppade sin BKB och gick rakt in i fighten, var på aggressiv, poppade sin BKB och bara ställde sig framför honom och Pashibashu fick kalla fötter och genast tog en Fire Remnant snabbt som tusan därifrån. Kan absolut inte stå upp mot någon av de här hjältarna egentligen utan måste fortsätta med det här duttandet. Ja, Mag står här vid topplanen och är sugen på att hoppa in. Han hoppar in på Shiki och ja, Shiki han är nere på ungefär 60% HP. Mag blir dock superlåg. Ska Mag falla? Där ligger en Shallow Grave på honom. Han hoppar in på Noan som ännu en gång inte har hunnit dragit av sin BKB. Han har för sig cooldown, såg jag nu. Han köper ut sig direkt och nu kommer Solo ut. Blir en buyback ifrån Noan, den andra i gamet. Och det ligger en
en glimps på någon, ja det är Noah som skickas tillbaka i basen. Bashi är helt ur positionen och kommer att falla. Det här är början på slutet, mina damer och herrar, av den första matchen i wildcard-matcherna. Solo, ja han ser ut att falla, det gör han också. Noah, ja han kommer också att falla. Det är fyra, ja det är GGVP kollat ifrån Solo. Och game 1, ja det går till Cedek. Jättefint spelat tycker jag, framförallt av Queen of Pain. Och lite fumligt också. Jag tycker Tombstone får vara upp alldeles för länge i de här fighterna. Jag tycker att det är en del andra snedsteg, inte minst Pashubashus snabba BKB här, den sista fighten som jag tyckte var ett stort misstag från hans sida. Men så här kan det se ut. En Ember som hamnar lite på bakfoten, inte har det där extra itemet som behövs i de här sista avgörande fighterna. Den tjocka kinesiska pushen vinner återigen. Ja, jajamän. Glöm inte att trycka på follow och häng med hela veckan nu på det gruppspel, det är The International. Nu idag är det jag, Blood, som kastar ihop med min allra bästa vän i hela världen, förutom Fnas, det är Dota Haren. Och ja, vi kör lite musik och kommer tillbaka lite senare med ett annat game, ska jag säga.